To create a better everyday life for the many people. That's the IKEA vision. But what exactly do we mean by this? How can a home furnishing business help create a better everyday? Då hilser jeg velkommen til denne video som I dag har invitert Ansgar Ødegård. Vi har ju idag detta semester haft en fokus på möbler och Ansgar har samman med sina kollegor Are Brandstad och Reinertsen Jon Reiersen skrivit en artikel som heter Bærekraftige samfunn och forretningsmodeller där IKEA är en ett case. Så välkommen Ansgar. Jag är väldigt intresserad I vad det har kommit fram till I detta artikel. Kan du bara si några ord vad artikeln handlar om? Ja, titeln på artikeln är ju bærekraftige samfunn och forretningsmodeller och kort så kan vi se att det vi tillförer bærekraftsdebatten och bærekraftige forretningsmodeller är att vi menar att de samfunn som bedrifter opererer I virker in på bedriftenes evne eller möjlighet till att utveckla bærekraftige forretningsmodeller och där är detta med samarbete och tillit I samfunn och I organisationer väldigt väldigt viktig och att detta måste tas in I utvecklingen av framtida business models eller forretningsmodeller som vi säger på norsk när det gäller bærekraft och detta är på full fart in efter vårt syn. Jag skulle vilja spille upp en liten video som handlar om IKEA. Where the product comes from that we're able to understand what impact that has. If you buy an IKEA light now, we don't have plastic cords anymore on any of them. We only use cord, we don't use PVC in any of our products. It's actually a more expensive way to produce the product. So then we have to find other ways to save money through the rest of the design procedure. But it's the right thing to do. We buy wind farms now, we have solar panels, we try to look for renewable resources, we're using products that are recycled. Whilst yes, we use a lot of natural resources, we are a business, we are here to make money, but we actually try to do that in a really responsible way. Doesn't mean we're perfect all the time, but I think that we make it's in the fabric of everything that we do. We won't be here in 50 years as a business if we don't look after forests, if we don't find sustainable sources. We are trying on every level to be more sustainable, to leave less of a footprint. Everywhere, and that feels it's something to be really proud of, I think. If you're a leader in another organisation that doesn't have sustainability on their agenda, be a bold leader. Yeah. Make a stand. Get it on your agenda. Där såg du då den intervjun med en ansatt på IKEA. Och han sa något I stil med if you are a leader in another organization that doesn't have sustainability on their agenda, be a bold leader. Vad skulle du säga till the bold leader? Hur integrerar man bäst bärkraft I en organisation? Hur har IKEA klart det, menar du? Ja, detta med bold leader, alltså det att vara en modig leder, det tror jag faktiskt är ett ganska gott begrepp. Det brukas för så vidt lite runt omkring, men I forhold til bærekraft så betyder det att man måste törra gå föran, man måste törra och tänka nytt I forhold till detta med att integrera bærekraft I forretningsmodellen eller det jag plejer att kalla det I kärnverksamheten. För ofta när man snackar om bærekraft så det ligger det lite utanpå. Det är inte en del av kärnverksamheten som blir väldigt viktig framöver. Och det kräver mod och styrka och stå på evne och att man faktiskt ikke bare legger en strategi, men også gjennomfører det da, som leder I en organisasjon, og der man ofte leder sammen med mange andre også, så det her må man gjøre som en kollektiv prosess. Men kort så tror jeg vil si at å integrere bærekraft betyr at bedriften IKEA I den tilfellet er opptatt av sosial ulikhet,
opptatt av å gjøre en forskjell og integrere det i virksomheten. Vi har rekruttere inn ansatte for eksempel fra ulike sosiale lag, folk som har hull i CV-en og så videre, og bidra til at sosial ulikhet i det samfunnet man i, om det ute i verden eller i Norge eller i Sverige eller andre steder, at den på en måte reduseres, da, den sosiale ulikheten. Og det samme med økologi, at som IKEA for eksempel har gjort i de fleste varehus, tror jeg. Altså, man jo egenforsynt i forhold til energiproduksjon og produserer det på en bærekraftig måte, altså at det fornybar energi, ikke sant? Ja. Og ja. Så egentlig så må det på en måte være en del av det vi opptatt av i den daglige driften i organisasjonen. Og jeg har hørt at de bruker en type, eller prøver å bruke en bottom-up perspektiv. Det vil si at man ikke alltför upptatt av strategier, utan det är idéer och tankar ska komma underifrån i organisationen. Vad är fördelen med att arbeta från bundnivå? Och kan du ge några exempel på hur IKEA arbetar med en bottom-up perspektiv? Ja, jeg har gjort noen intervjuer med folk som jobber med bærekraft og i IKEA, og de er ganske hands-on, altså det er en ganske flat organisasjon, og de snakker om IKEA-hjerte, ikke sant? Altså, og et helt konkret eksempel på det er på kjøkkenet, altså varmt vann, altså armatur til vasker og diverse utstyr på kjøkkenet, som de prøver ut og ser hvordan funker de hjemme hos oss, altså en ansatt på IKEA, og de går da god for produktene, for eksempel da at et blandebatteri, at det kommer kaldt vann først, slik at man ikke sløser med det varme vann, for eksempel, det bare en sånn liten filleting som de da kan anbefale kundene, fordi de har opplevd det selv, og så er det veldig nedenfra og opp når det gjelder ideer til som IKEA da skal jobbe med for å utvikle bærekraft. Og det er også en del insentiver i forhold til belønningsstrukturer på disse tingene, i forhold til reiser og oppleve ikke sant, produksjon av møbler, ulike stoff og så videre, ikke sant, i forskjellige deler av verden. Ja. Ja, men det er veldig interessant. Jeg var i kontakt med den bærekraftige representanten for IKEA i Ryssland. Och hon fortalte att i organisation så det är en lite annorlunda kultur, organisationskultur i Ryssland, och man är väldigt rädd för att göra fel. Och hon sa då att det kommer då ansatte och var väldigt rädd, och då sa hon, ja, det blev fel denna gång, men vi prövar på nytt, och det är inte hela världen. Slik, fordi det er en autoritær kultur på en annen måte i Ryssland. Så at jeg kjenner igjen det du sier. Og Per, der har du det med at man skal si samfunnsforholdene, det man er vant til, det som er utviklet over tid, da, som Russland eksempelet her som du forteller viser oss, er jo at det kan man ikke bare snu seg fra over natten. Det må jobbes med over tid og må integreres da, ikke sant? Det er en annen måte å drive ledelse og organisering på, må utvikles over tid hvis man skal integrere dette med bærekraft da, på en annen måte, ikke sant? Og mer lik det man gjør for eksempel i Sverige, Norge og andre steder, hvor det er mindre forskjeller, hvor faktisk ansatte på gulvet kan fortelle en direktør at dette var ikke så lurt, eller dette er lurt, eller jeg synes ikke sånn, eller sånn, eller sånn, ikke sant? Da har du real eller reelle nedenfra opp prosesser, ja. Som, ja. Jeg skal vise deg en annen film, og den handler om hvordan IKEA arbeider. Sustainable growth is also about making long-term investments. The IKEA group is owned by a foundation and is therefore not listed on the stock market and doesn't depend on investors. This lets us think and invest in the long term. Our principle is to earn money before we spend it. In fact, our profits can only be reinvested, used for charitable purposes through the IKEA Foundation, or saved for a rainy day.
nämnes i videon, IKEA är en stiftelse. Hvordan skulle du se, är det slik att det spelar roll att det är en stiftelse? Är det lättare att integrera bärekraftsspörsmål visst en stiftelse än en AS eller tvärtom? Jag tror att utan att jag har sån, vad ska jag säga, forskningsbelägg för att säga det jag säger nu, men ett aktieselskap ska i utgångspunkten säkra avkastning till aktionärerna, alltså ägarna. Och de flesta stora aktieselskap som IKEA ville varit ett multinationellt sällskap, så vill ju på något sätt de vara väldigt utsatt för alltså krav från börs, inte sant? Och jobba och mycket mer kortsiktig rapportering än det man kan organiserat som en stiftelse eller ett icke börsnoterat aktieselskap kunde man ju försökt också varit där, inte sant, var en familj eller någon kontrollerade majoriteten av aktierna. Så att det här, men jag tror stiftelser har mycket likhet med om inte med kooperativ, så har de i alla fall möjligheten för att jobba långsiktigt. Och om jag husker riktigt nu, så menar jag också IKEA jobbar generiskt genom överskudd, alltså som plöjs tillbaka till investering och utveckling av driften. Det vill säga att man utvecklar en väldigt solid, alltså ekonomisk organisation också, som kan jobba mycket mer på lång sikt eller long term då, som man också säger. Och det betyder också att det ligger lättare, alltså det är lättare då att gå in i och jobba med bärkraft både ekonomiskt, socialt och ekologiskt och kanske ta lite risiko, inte sant? Som IKEA gjorde för några år sedan när man bytte ut vanliga lyspärer med LED-lys närmast över natten. Inte för att kunden efterspörte det, men för att IKEA ser att visst vi ska jobba med bärkraft så må vi bara ändra tillbudet. Vi kan inte fortsätta att tillby traditionella lyspärer. Vi måste tillby ledlys, och så gjorde man det närmast över natten, och så klarte man efter vart att få det ner på en acceptabel pris också. Mm. Mm. Jag ska visa dig ett bilde. Den visar alltså det gula västerne. Hvordan kan man koble disse gule vester til bærekraftig utvikling og i forlengelsen kanskje IKEA? Ja, som dere ser på bildet, og så kjenner vi kanskje de fleste av oss begrepet de gule vestene. Det vel derfor du spør også fra Frankrike. Og altså det vi egentlig mener her er at ett gode tiltak i samfunnet, alltså i Frankrike, som var bærekraftstiltak som ville ha en betydning, göra en forskjell, de blev mött med mistillit och protester, fordi att det ikke var tillit och ikke traditioner för samarbete mellan ledare och ansatte, mellan politiker på olika nivåer, organisationer, bedrifter och ansatte organisationer. Så det är mycket mer konfliktorienterat, och när det är mistillit i ett samfund eller i en bedrift, i en organisation, så blir selv gode tiltak som man föreslår, och här föreslår man det top down och inte nedifrån upp, mött med misstänksamhet och protester. Så att för Frankrikes del då, det går an att nämna många andra land i den sammanhangen här, hvor den sociala olikheten är stor, så får vi en misstillit, och det är vi helt avhängiga av att ändra på visst vi ska få till en, vad ska vi säga, global bärkraft då och förretningsmodell. Hej hej. Hej hej. Och tack för invitation, och som det blev sagt, vi jobbar på USN med bärkraft och organisering, och har i den artikeln som vi kommer lite tillbaka till, det är den vi ska föredra om, så menar vi att social bärkraft och ekologisk bärkraft och ekonomisk bärkraft hänger samman, och att vi i Norge faktiskt under den nordiska arbetslivsmodellen har någon klara förutsättningar och goda förutsättningar för och gå in i ett, vad ska vi säga, bärkraftigt näringsliv. Så vi har kanske ett lite annat perspektiv än det som har varit för. Jag har dessvärre inte fått varit här tidigare idag. Ja. Mm. Då såg det ett klipp från en konferens där fick ni något utav en
noe av en oppsummering av resultatene av artikken, og det, der den nordiske modellen diskuteres. Dere har også en modell som dere bruker. Kan du forklare litt om hva den forestiller og hva den vil si? Ja, modellen bygger på ganske sånn anerkjente modeller for bærekraftige forretningsmodeller, som det så fint heter, hvor økonomi, miljø og sosiale forhold, altså den tredelte bunnlinjen, er i fokus. Vi mener og er ganske klare på at i tillegg til disse tre bunnlinjene som skal integreres i virksomheten, så må vi også tar hensyn til hva slags tillitsforhold, samarbeid, hvilke fordelingsmekanismer det er i samfunnet, altså den venstre siden. Det er også en input som kommer fra, hva skal vi si, interessentene og storsamfunnet inn i organisasjoner, i det tilfellet vi har snakket mest om her, IKEA da, som legger noen premisser for hvordan man klarer faktisk å integrere sosial bærekraft og økologisk bærekraft i tillegg til det som vi ofte tar for gitt av den økonomiske bærekraften. Ja. Og så til sist, hvis du var leder for IKEA, hva skulle neste trinn være for å fremme bærekraftig utvikling, skulle du si? Ja, altså som akademiker, så selv om jeg betrakter meg litt som en sånn praktisk akademiker der, så er det jo klart at det er ikke vårt poeng å fremme IKEA som en sånn mønsterorganisasjon. Men jeg mener at de har kommet ganske langt på vei. Men jeg tror de har noen utfordringer. Når det gjelder bærekraft, så må vi også se på hele verdikjeden. Det vil si at leverandører, underleverandører, arbeidsforhold, ikke sant? Altså, det er som vi møter overalt i for eksempel internasjonal klesindustri, altså hvor det er utfordringer knyttet til blant annet arbeidsforhold. Samme med transport og så videre. Så jeg mener at man har kanskje ikke kommet så langt som man kunne når det gjelder den type tilnærminger og sånn skatteetiske sider, ikke sant? Altså bedrifter som IKEA og andre, de driver skatteplanlegging, og i forhold til en sånn bærekraftig tilnærming, så er på en måte en sånn mer helhetlig tilnærming til det, krever nok noe mer. Men jeg tror at her bygger man ikke bærekraft på en dag, eller to år, eller tre år. Jeg vet at IKEA jobber veldig seriøst, som også mange andre bedrifter gjør, og det tenker jeg er det viktigste ved å integrere både sosial og økologisk bærekraft. Altså det har de vist med en rekke eksempler, så det er helt åpent, det er helt transparent. Det er bare å se, og de dokumenterer også hva de faktisk gjør. Ja, ja, veldig fint, Ansgar. Takk for at du ville medvirke i denne videoen, og lykke til med forskningen din. Takk for det, bare hyggelig. Ha det godt.